som direktør med dess tilbehør og ha et konto på lut. När firman tar slut hinner inte tänka på de som måste gå. Det gick trots allt några spänn att sy fallskärmen, ta ett jobb som regissör, filma hur någon dör som blir till mos i en kvarn och visa för barn. Ansvar lämnas utan skuld, här ska täljas guld, det är ju bara på lek. Ingen är vek, själv är alltid bäste dräng, ensam är starkast och störst överallt. Kan man tjäna in en peng, gäller det att man är först med allt och ta det kallt. I den tid vi lever nu längtar jag till hyllan förna. Vem har skjutit Nallepu? Finns det ingen vänner kvar? Denna tid vi lever i borde ha en hyllan förna. Fri från själslig apati i förvar. Ta ett jobb som pillerchef, ordna till en träff med världens ledande män. Bestäm ordningen, ingen post till tredje värld. Där finns ingen flärd och inga sedlar någonstans. Det krävs ju avans. Sök dig till en tv-show som vid kungens hov. Du blir en narr i en burk, idol eller skurk. Men vad fan, du blir ju känd och blir en legend. En timmes liv som berömd, drömmen är drömd. Viktigast är att man märks och att man får spela första fiol. Att solostrofen stärks, ställ dig i sken av din egen.